Det seende ögat stöter hela tiden mot ytor. Det är ytor som välver sig, kröker sig i rummet och sluter sig till föremål. Det är där åskådaren möter bilden. Och det är där också mitt verksamhetsområde ska vara. Sivert Lindblom är född 1931. Efter studier på Konstakademin mellan åren 58 till 63 bosatte han sig i Schweiz där han stannade i 3 år. Hans utlandsvistelse blev, som han själv säger, en form av klostertillvaro. En isolerad, ytligt sett improduktiv period då han självkritiskt omprövade sin konstnärliga målsättning. Istället för att i konsten se ett medel att uttrycka sig själv och sin egen person sökte han finna en metod och en form fri från konventionellt konstnärliga värderingar. Att med teknikens eller ingenjörens attityd till sitt arbete gestalta sina idéer. Jag började med en linje. Den har ju bara en dimension. Men det fick inte vara vilken linje som helst. Den måste ha ett innehåll för att åskådaren skulle kunna läsa av den och följa med de formala spekulationerna. Jag valde min egen siluett som linje. Den här linjen överlämnade jag nu tillsammans med exakta arbetsorder till en modellsnickare som gjorde en första modell, en slags gjutmodell eller en prototyp. Det var frågan om en rätvinklig förskjutning av den här profilen. Det blev någonting av en slags profil i en ramlist. Den här trämodellen lät jag gjuta av och fick alltså en gjutform i plast.
Jag ville också använda linjen på ytterligare ett sätt. Jag ville ha en rotation. Och då använde vi oss av svarvning. Även av den här svarvade biten gjorde jag en gjutform för att enklare kunna upprepa formen. Varför ser skulptören som den eviga hantverkaren? Arkitekten bygger hus utan att delta i det praktiska arbetet. Ingenjören använder sina metoder att förmedla form genom ritsystem och arbetsorder. Praktiskt taget allt i vår miljö tar form på ett liknande sätt. Med samma metoder, men med andra avsikter, kanske vi kunde göra former som är lika självklara som en skulptur i en barockfasad eller ett tetrapack i en kyldisk. Bitarna var ju intressanta i och för sig, men när jag började arbeta med dem och satte dem i relation till varann så upptäckte jag att de var direkt avläsbara. Det blev ett bildspråk som jag metodiskt själv hade byggt upp. Plötsligt så såg jag möjligheterna. Varje ingrepp eller kombination av bitarna hände nya saker. Jag hade bara att välja, jag hade att tolka vad som hände och se om det var väsentliga uttryck. Jag kunde sedan bara fortsätta processen och försöka nå ett läsbart, för åskådaren tydligt resultat. Ja, vi får börja göra en rits här då där vi ska ha den, alltså när den ligger upp längre. Och sen får jag på såga här. Metoden utvecklar idén och är ett uttryck för idén. Att Sivert Lindblom förlägger sitt arbete till industriernas verkstäder är inte en praktisk eftergift,
Det är mer ett uttryck för en strävan att avdramatisera framställningsprocessen. Att inte låta den konstnärliga formen prioriteras, utan så att säga låta den utsättas för samma betingelser som övrig industriell form och på så sätt ansluta den till den tidsmiljö vi lever i. Materialet blev plötsligt likgiltigt. Det fick endast en teknisk funktion som stöd åt ytan. Det är inte fråga om att jag ska ovillkorligen manifestera min personlighet, utan jag vill bara visa på någonting som jag tycker är mycket skojigt och som fascinerar mig själv. Och genom att jag tror att det finns ett medel att föra över det från en människa, mig själv till en annan människa, så har jag nu ett medel att göra det i skulpturen. Det är ett kommunikationsmedel. Jag vill få folk förstå att via kommunikationsmedlet form och färg når den abstrakta tanken, idén. Föremålet måste befrias från sin exklusivitet. Det gäller att välja ett annat alternativ än det unika, signerade exemplaret, statussymbolen. Man kan ju se de här edition matt. Ja. Den arp-grejen som var med där och kostade 700 franc från början. Ja. När upplagan tog slut, så jag såg den i Paris för 2 månader sedan, då kostade den 2-3 tusen redan. Det blir alltså ren börshistoria. Ja. Det blir fråga om att göra en affär. Men det är klart, så länge vi har ett kapitalistiskt samhälle, ett samhälle som är helt ordnat efter försäljning och efterfrågan och prissättning, då får vi ju konsten också lov att handla med samma villkor. Det är rätt så vansinnigt, tycker jag, i och för sig, som många av de här samvetsdrama kritikerna hoppar på och säger att konstmarknaden är kommersialiserad. Hela samhället är ju kommersialiserat. Fan, då får vi lov att angripa det först. Vi lever ju i en tillvaro med jävligt mycket
rörliga och irrationella personer som konstnärer och författare och musiker och sånt där. Men om man går ut och träffar människor som inte har artistiska yrken, så märker man hur ohyggligt lite deras omdöme om tillvaron och om sin omgivning förskjuts under en generation. Jag tror att där är det en viktig uppgift att medverka till att utvecklingen går så fort som möjligt. Därför att vi har inte så jävla lång tid på oss. Vad som saknas i vår tid är förmåga och vilja till abstrakt tänkande. Politikerna, lika väl som alla andra, tänker bara på de konsekvenser idéerna har på vår materiella tillvaro idag. Ingen törs tänka framåt, och därför att man då skulle tvingas att tala om de materiella uppoffringar som är nödvändiga, men som ingen vill höra talas om. Jag tror datamaskiner vore lämpligare att bestämma om vår framtid än våra politiker och bankdirektörer. Jag vill inte som konstnär syssla med vårt tillfälliga behov av nostalgi. Stadsbilden präglas av nödvändig ordning, former upprepas och grupperas i ständigt nya system. Upprepningen blir i sig själv till uttryck. Monotonin får sin egen dynamik. Dekoratören i ett varuhus präglar stadsmiljön mer och effektivare än någonsin en bronsskulptur kan göra. Detta måste för oss konstnärer vara både en utmaning och en uppmaning. Lite närmare vägen där. Det var för mycket. Så är det fint. Så ja. Och så kommer ni lite närmare själva figurerna. Gör du verkligen impopulär? Alltså. Bosatt i Stockholm. Gått på Konstakademin 1948-63. 58-63. Ja, och var bosatt i Italien 59-60. Mm. Och sedan 4 år i Schweiz. Genom att låta en linje beskriva vissa rörelser så kan man få en tredimensionell händelse. Linjens förvandling till yta. Det är en ovanlig tanke, är det inte det? Ja, det kanske är tillfälligt. Kan man hänföra det till kollage eller religion eller skulptur? Eller det är skulptur? Jag vet inte vad man kan kalla. Man kan kalla det för objekt eller något sånt där föremål. Ja, är det ett nytt begrepp då? Objekt, ja. Alltså det är ting, det är föremål som beskriver helt enkelt någonting. Ja. Innehållet har fått sin tydligaste formulering, och jag kan bara informera om läsarten, sättet att se. Man kan nå en viss mångskiktighet i konstverken. Man kan ha ett mycket enkelt öppningsplan
där alla människor förstår. Va? De förstår mycket enkelt ansatsen i saken. Sen är det frågan om deras egen vilja, hur långt de vill följa med. Och det tycker jag är positivt, därför att jag kan mycket enkelt förklara det här för vilken som helst. Och han förstår det också mycket lätt. Ja, sen har du den där på andra mål. Ja, jag vet inte vad jag inte. Det viktiga är att få åskådaren delaktig i de intellektuella äventyren. Ett slags medskapande i de spekulativa undersökningarna. Idé och avsikt kräver att vi väljer en form som är effektivast som kommunikationsmedel. Vare sig den är enkel, sammansatt, ren eller oren, klar eller oklar. Den tekniska miljö vi omger oss med, umgås med och ständigt nyskapar speglar våra försök att få kontakt med den yttre verklighet
som vi endast kan nå via våra modeller av den. Tidens idéer och filosofiska material söker sin form i alla medier. Där är min uppgift som formgivare att på mitt område söka den lämpliga formen.